Sedan ungefär ett år använder vi på Trädgårdstorgets vårdcentral ett system som heter Lättakuten. Och det är ett elektroniskt baserat verktyg som hjälper oss att ta hand om våra akuta patienter. Under våren 2016 så fick vi ett förslag att testa och använda det här systemet. Och vi kunde också själva se en potential att det skulle kunna bli väldigt populärt. Just att erbjuda en ökad tillgänglighet, vilket är något av en bristvara runt omkring oss i vården. Och det stämmer väldigt väl med våra erfarenheter under det här året. När patienten kommer fram till den här datorskärmen i väntrummet så finns det ett antal rutor som man kan välja mellan som representerar olika vanliga akuta problem, som till exempel halsont. Om man då klickar på den så kommer man vidare till ett antal följdfrågor, som till exempel om man har feber, om man hostar eller inte, och liknande frågor som hjälper oss att klassificera vilken typ av sjukdom det kan röra sig om. I och med att patienterna redan har svarat på en del av de frågor som vi brukar ställa så är besöket mer förberett än ett traditionellt läkarbesök. Det innebär ju att vi kan spara in en del tid i och med att vi inte behöver ställa en del av de här frågorna. Det ger också patienten en möjlighet att faktiskt tänka igenom hur det har varit med de saker vi behöver veta. Det är en fördel ur ett patientperspektiv med det enklare flöde som blir, det vill säga att man kan komma direkt utan att behöva ringa och boka tid innan. Och att den totala tiden som patienten behöver använda i kontakten med oss blir kortare. Tidigare man ringde hit på morgonen, gärna tidigt på morgonen, och pratade med en talsvar. Sen blev påringd av en sjuksköterska så man en gång till förklarade vad hade man för problem. Senare, om det fanns tid, man kunde komma in och träffa en sjuksköterska eller läkare. Men nu för tiden, det är mycket, mycket enklare. Man kommer in, registrerar sig vid datorn, går igenom frågorna och sen man sätter sig tills man blir kallad till en sjuksköterska och senare slussas vidare till en läkare. Det är patienten på ett sätt har makt över sin situation. Det jag ser som den största fördelen med systemet är just öppenheten och möjligheten att erbjuda en bra tillgänglighet och en enkelhet i systemet. Vi kan se en klar ökning när det gäller kapaciteten att ta emot akuta patienter. Vi har valt att använda Lättakuten under förmiddagarna och har öppet 2,5 timme. Under den tiden hade vi tidigare 8 bokningsbara akuttider och nu har vi haft så mycket som upp till 20 patienter under samma tid. Elin, varsågod. Det viktigaste är förstås att vi använder våra resurser på ett så effektivt sätt som möjligt så att vi kan hjälpa våra patienter på bästa möjliga sätt. Och där ser vi att Lättakuten fyller en viktig funktion.